Okay. Pass på en presentation. Jag sätter i en svår situation där allting är fördrivet. En svår situation, precis som skrivet. Jag manglar i med få rader. Du börjar svettas fast det är minusgrader. Och mina bars har ganska mycket krut. Jag dödar dig på mindre än en minut. Nu är det slut. Hej. Det här var den värsta skiten jag har hört på länge.